Vi tog nattvakten medan tidvattnet sänkte oss djupare in i varandra. Ryggen mot lastdäck där vi bottnande sträckte blickarna upp mot stjärnorna fästa i masterna. Under oss, ett lastdäck fyllt med hopp. Ett skråvinga kommandosoldater kunde förstöra. En solidaritet inga ockupationstrupper kunde låsa in. Låt oss pausa där. I de tysta viskningarna medan allting fortfarande var möjligt. I människornas klara röster. Växande mellan husen. Låt oss fortsätta sjunga. Innan ockupationsmakten sänker sig över oss. Innan drönarna glider närmare. Innan propagandan dränker rösterna. Låt oss lyssna på dem som hör. Samtidstystnaden. Krigsropen. Motståndet. Låt oss stå kvar på kajerna. Vinka båtarna vidare. Låt tidvattnet från fria hav stiga och sjunka i oss. Solidaritet. Grundtanken är enkel. Om vi riktar våra blickar mot de mjuka kropparna kan den hårda metallen inte punktera dem. Blodet inte rinna ur dem, sångerna inuti ej tystna. Det är enkelt. Vi kan se det hända. Men för att göra det måste vi lära oss att möta vår egen blick när någon annan tittar oss i ögonen.